Ja, då står vi här igen i Rymdcaféet på Tekniska museet. Och ikväll har vi bjudit in en gäst som heter Börje Lundberg. Och han har ett enormt intresse i rymden. Och då ska jag börja med att fråga dig, Börje. Hur började det hela? Ja, det började naturligtvis med att jag var 15 år när Sputnik, första satelliten, sköts upp. Och det var otroligt spännande för oss grabbar att man kunde ju se då den här pricken över himlen. Nu visade sig att det var inte Sputnik själv, utan det var tredje raketsteget man såg. Men att gå ut på kvällen och kunna se en satellit tillverkad av människor segla fram över himlavalvet, det blev ett outplånligt intryck på mig, mina jämnåriga, kan jag säga. Du var 15 år då? Ja. Och då började ditt stora intresse? Absolut. Ja, det hade egentligen börjat lite tidigare, för att vi hade en entusiastisk lärare i skolan som hette Bert Lundahl, som var redan när jag var 11 år någonting, hade han med sig amerikanska tidningar, en amerikansk tidning som heter Colliers. Där berättade Werner von Braun om kommande rymdfärder, och det var snygga teckningar av en som inte ville lära sig inte teckna, förlåt, det var någon annan som tecknade. Men det var väldigt snyggt gjort, och det väckte fantasin att det skulle bli att rymdåldern var i annalkande. Så det var egentligen där det började, och sen kom Sputnik några år senare. Det här intresset har du tagit med dig i ditt arbete också. Du har varit skribent på Expressen. Absolut, jag jobbade på Expressen i 35 år och tyvärr har jag inte fått skriva så mycket om rymden som jag skulle velat, för att intresset har varit varierande. Under de stora rymdåldern på 60-talet, då hade jag nyss börjat på tidningen, och då var det en annan journalist som hette Lennart Edberg som hade lagt beslag på rymden för egen del. Så det gick inte att trängas in där. Senare år har jag kunnat skriva en del, men intresset har varit varierande bland ledningen. Erik Fuglsang är uppe, då är det stort intresse, annars är det magert. Så är det. Och nu är ju Christer uppe igen. Du har träffat Christer. Jag har träffat Christer många gånger, och han är en väldigt sympatisk person. Alltså. Han lever ju sin pojkdröm, och det gör han till 100%, kan jag säga. Du har aldrig funderat på att bli astronaut? Ja, problemet är ju att jag är för lång. Alltså här är ju den här bilden på Fuglesang, den är missvisande. Här är lika lång som jag är 2 meter lång. Fuglesang är ungefär 1,80. Där går gränsen, han får inte vara längre som astronaut. Beroende på att man får inte plats i Sojuskapseln. Ja, okej. Okay. Men jag tror att... Rymdfärgen får man plats. Ja, ja, just det. Men jag tror att det är lite olika mått på amerikaner och de som kommer från Europa. Är det inte det? Jo, men till syvende och sist man får inte vara mycket över 1,80 för att få plats i Sojus. Det måste man kunna få plats i. Så att Fuglesang är precis på gränsen. Han är väl 81, tror jag, något sånt. Du har träffat flera astronauter? Ja, jag har träffat framförallt flera av Fuglesangs kompisar inför hans rymdfärd. Men jag har också träffat Buzz Aldrin, andra mannen på månen. Och det var ju en riktig höjdare, naturligtvis. Han är ju svensk på. Ja, han är från hans mor eller farföräldrar är från Värmland. Så att det var väldigt kul att träffa honom. En väldigt cool kille, kan jag säga. Du har fått autograf från honom också? Ja, det har jag. Jag har även några andra autografer som jag inte har fått själv från diverse rymdfarare. Så att... Hur stor är din rymdsamling? Ja, du har samlat på dig lite allt möjligt här. Jag har plockat med mig lite saker, men jag tycker det är kul med de riktiga rymdgrejerna. Alltså Star Trek och sånt där är jag inte intresserad av, men det som hänger ihop med de bemannade färden och även obemannade. Tycker jag är kul om det dyker upp olika grejer här. Jag vet inte om vi ska titta på någon. Den här är ju oerhört speciell. Alla känner igen snobben, Snoopy. Och att han blev rymdfarare, det berodde på att Apollo 10, där hette månfarkosterna, kommandomodulen hette Charlie Brown, och nej, Apollo 10, Charlie Brown och månlandaren som aldrig landade på månen hette Snoopy, snobben alltså. Och då gjorde de naturligtvis en snobben av det här. Astronauter själva döpte sina rymdfarkoster på den tiden. Och det var väl inte så populärt bland NASA. De ville ju alltid ha förkortningar och sådana här mystiska beteckningar på allting. De ville inte ens heta lite någon kallad seriefigurer. Men på den tiden fick astronauterna själva bestämma, och då blev det snobben. Okej, det är ju 40 år sedan som Apollo 11 landade på månen. Ja. Vad har du för någonting från den händelsen? Ja, jag har en massa grejer egentligen, men jag tog bara med egentligen den här Life hade ju ensamrätt på allting på den tiden. När det gäller, de hade köpt ensamrätten till astronauterna fram till, ja, till och med månfärden ungefär. Så den köpte jag ju alltid också, jag har en hel hög med Life hemma. Här är inför månfärden, det numret. Och sen kom det ut såna här minnestallrikar, ett antal. Efteråt
just med anledning av månfärden. De ser lite olika ut. Jag har väl en 4-5 stycken hemma. Tog med en bara för att visa upp. Så det är väldigt, också en väldigt kul grej. Man kan hitta dem där på loppmarknader och i antikbutiker och lite varstans. Letar du aktivt? Ja, alltså jag gillar loppmarknader, så att när jag är ute på en loppis så håller jag alltid utkik efter rymdprylar. Men det är väldigt sällan i och för sig man hittar dem bra. Alltså. Har du gjort något fynd där? Ja, man gör ju sådana fynd hela tiden. Alltså den här, det är ju en bagatell egentligen, men Kalankas rymddryck. Det är blodapelsin. Även Kalanka har en astronaut här. Den kom någon gång då i slutet av 60-talet. Men den har du hittat på loppis? Jo, den har jag hittat på loppis. Men hur lång hållbarhet var det på den då? Den har nog utgått för länge sedan. Ska se om det står något där, men det är tvivl på förstås. Men den ger en liter i alla fall varje påse. Det står inte ens, den är inte ens datummärkt, så den är nog utgången för länge sedan. En annan lite rolig grej som ett litet syskrin kan man kalla. Det är väl före rymdåldern heter en spaceship, och så har man alla grejerna man behöver här inne. Nålar och annat, de försvunna de flesta, men några sitter kvar i alla fall. Men det är också en sån här kugga jag hittar på en loppis. Den ser ju rätt gammal ut den där. Ja, den är tidigt 50-talet. Det är tidigt 50-talet. Ja, absolut. Ja. Sen, du har någonting här som jag blir väldigt nyfiken på. Du har nämligen en tegelsten. Ja, herregud. Jag får faktiskt berätta för dig. Det är man gillar ut alltså, för det här är, då är man nästan dårförklarad när man kommer dragen med en bit av en tegelsten. Men det var så här att för några år sedan var jag och ett gäng likasinnade på och åkte ner till Peenemünde i Tyskland på Nordsjökusten. Det var där rymdåldern började en gång i tiden. Werner von Braun sköt upp sina raketer. Jag tänkte jag måste ha med mig någonting härifrån. Och så ner i butiken, de hade liksom bara lite plastgrejer och så. Så jag gick ut och rotade där på de gamla uppskjutningsplatserna. Det var man kom åt. Det var lite, fortfarande lite hemligt. Så hittade jag en halv tegelsten där som jag släppade hem till min frus förskräckelse. Man får ta vad som finns. Ja, man får göra det. Sen har du en mynt eller det är någon... Ja, det här var något som man kom ihåg hur det gick till. Men det var bensinmacken Shell och koppartrans. Som på 60-talet, jag kommer ihåg när man handlade något eller något så fick man ett sånt här mynt. Och så fick man hela samlingen komplett. Och det lyckades jag få så småningom, så det är lite kul att ha den också. Det är ju inga märkvärdiga saker, men det är affektionsvärdet för stort tycker jag. Absolut, den ser väldigt fin. Ja. Och att den är komplett är ju väldigt roligt. Ja, det är roligt. Ja. Men det är också en sån grej man kan hitta på antikmässor. Jag har sett den på LK-mässan bland annat, så det dyker upp ibland. Mm. Sen har du frivård. Skivor har vi också, det finns ju både allvar och inte allvar. Här har vi ju, här fick jag en gammal kompis som hade hittat den här i, det är en rysk skiva, Gagarins rymdfärd, så gav man ut en sån här minnesskiva då med snack och vad det är. Jag förstår kan inte ryska så, men det är en väldigt kul udda grej. Och sen kom det ut en hel radda såna här skivor i samband med månlandningen, både LP-skivor och småskivor. Men det finns ju även mindre grejer här, alltså, eller mer leksaksbetonade saker. Grodan Boll gjorde det naturligtvis rymdfärd. Och Carl Gustav och Arne som var dårpippigare i radion på den tiden hade en rymdbråk. Allt heter med bråk när det var sketcher och så. Och Tintin vet ju alla, han flög till månen. Så att de tidningarna de flesta sett så de tog inte med. Där vet jag att hans rymdraket finns ju upp hos bar. Den gör det alltså? Ja, det visste jag inte. Har du inte den? Nej, det har jag inte. Däremot har jag en NASA-keps, men som sagt, det är närmast jag kommer att bli astronaut så är det med kepsen. Så den tar jag av mig nu, för det blir lite varmt här. Du har själv bevittnat uppskjutningar förstås? Ifrån. Du, det är min stora sorg att ta i, men jag har inte sett någon riktig uppskjutning, bemannad uppskjutning. Jag har sett en raketuppskjutning, men jag, i höst är planen att jag och min son ska få se en uppskjutning av rymdfärja innan hon går i pension. Från Kalifornien då? Nej, från Cape Canaveral. Ja, Cape Canaveral. Ja, just det. Ja. Om du skulle få önska någonting, vad skulle du verkligen vilja ha i din samling då? Ja, jag skulle ha en månsten naturligtvis. Det har vi här på museet. Ni har det, jag vet det. Och det är ju naturligtvis en realitet. Jag har inte hört talas om att det har funnits någon ute på marknaden. Utan de har de där 480 kilo eller vad det var som man släpper hem från månen. De har man bara vaktat noga och ja. Inte minsta bit har kommit ut på svarta marknaden. Men det är riktigt och det är ju
nästan omöjligt att få tag i en sån. Ja, det är omöjligt alltså. Om man inte själv. Alltså, det... Det vill man väl inte köra. Nej, det vill man absolut. Det ser ut som en bit lava, så du kan ju ta en bit lava och säga att det kommer. Nej, det ska vara en real thing. Absolut. Inte fusk. Nej, det är absolut inte. Okej. Okay. Ja, nu ska vi se. Vi har gått igenom det mesta som vi har på bordet, tror jag. Ja, jag vet inte. Vi har ju... Har du någonting som jag tycker känner igen? Jag har bara sålde en scenograf. Det har förut. Det har du. Det är ju trevligt, ja. Som och sagt. Den där klassiska bilden. Ja, mycket bra bild. Vi har ju, han har ju, som du ser där, så han har ju en sån här så kallad månkamera på magen. Ja, just det. Lasseblad. Just det. Det är ungefär de två föremålen vi har på museet. En månkamera och en monster. Ja, men det är inte dåligt. Det är inte dåligt. Det är väldigt fint. I början när han skrev autografer skrev han ju som han hette Edwin Audrey först, men sen kallade sig allt mer Buzz. Då har han till och med, tagit han med Buzz officiellt, så han heter Edwin Buzz Audrey idag. Det så här gjorde man också, här var ju för videons tid, så gjorde man hemma bio för de som hade en liten projektor hemma. Ett band, ja. Det ser man inte nu för tiden. Nej, det ser man inte, det är också ett loppisfynd där, och det tyckte jag var jättekul, för att de här är ju, de har ju ingenting att vi spelar upp den på, men det är alltså de bilder nu som finns på DVD idag, men att de finns den på gammal film. Vi kanske har en apparat vi kan spela på här på museet. Kanske det, och sen tog jag med den här också. Senast igår satt jag och tittade på en science fiction-film, och det som är mest fascinerande med de gamla filmerna egentligen, det är att det är så otroligt stort utrymme i, om man tittar på alla sådana fantasifilmer, Star Trek och annat, så rör sig folk i stora salar de går omkring i besättningen. I själva verket är det ju jättetrångt ombord, alltså man får trycka utom på rymdfärgen än alla andra kapslar och så. Och den här, den visar ganska realistiskt från 1953. Jag tror den heter Resan till månen på svenska, och den visar egentligen att det inte var så jättestort utrymme, fast det är fel skala här också. Men man tänkte inte på det, att det är så dyrt att skicka upp saker i rymden och också kräver så mycket energi som man måste spara utrymme. Det ska väga så lite som möjligt också. Absolut, varje kilo. Ja, precis. Är det örnen du har där borta? Det här är månlandaren, och det är kul med den här i metall. Det är, de flesta av dem här är i plast. Den här har lyckats faktiskt, det är en reklamgrej för Omega, klockan. Och den lyckades jag snacka till med, för att de har en som skyltobjekt för Omega-klockan. Och då har de kostat på sig gjort en riktig metall. Och det tycker jag är lite smäller högt verkligen, så den är jättekul. Den ser väldigt gedigen ut faktiskt. Den är väldigt gedigen, ja, känner jag. Vi får hålla upp den. Ja, håll upp den. Den är jättefin verkligen. Men det är örnen, ligan alltså. Ja, just det. Eagle Eyes Lab. Ja. Jo, om jag får skryta lite, så har jag även en sån här, filmklocka. Det har inte ens Christer Fuglesang. Omegas, alla astronauter i början, de fick en sån här klocka av Omega i reklamsyfte. Nu har det blivit för många astronauter, så nu har man inte råd att ge alla en sån här, utan de får låna på rymdfärden. Det är ju liksom lite svackigt. Men den här fick jag av min fru i 50-årspresent. Och det är den enda klockan som har burits av alla amerikanska astronauter överhuvudtaget. Den ser också väldigt gedigen ut. Den är gedigen, ja. Men den kostar skjortan idag. Jag förstår det. Vi har faktiskt Christer Fuglesangs klocka som han hade på sig på sin första rymdfärd, 2006. Har vi här på museet. Ja, men var det en sån här verkligen? Du, jag är lite osäker. Ja, det kanske var det. Ja, har vi gått igenom det mesta nu, tycker du? Ja, vi har gått igenom det. Ja, här, vi har ju en liten månbil här också, en Dinky Toys månbil. Och jag vet inte om Digito, vi pratade om det förr här, om finns kvar, det vet jag inte, men... Kommer du ihåg att det är ett väldigt gediget och väldigt bra material? Ja, Digito är ett klassiskt leksaksmärke, så det var kul att hitta ut månbilen och att den var kvar på kartongen. Ja, visst. Det är inga barnbarn som får leka med den, förstås. Nej, det får de inte göra. Ja, den här har vi inte pratat om heller, det här var ju... Just... Ni pratade frimärken häromdagen, men jag vet inte om han visade upp de här grejerna då, för det här var i samband med Apollo och Soyuz 1975, när ryssar och amerikaner möttes i rymden för första gången, så gav Franklin Mint i USA ut en minnesgrej, så här, den är lite plastig och lite papperssnack i den. Det är frimärken då, och sen är det ett litet mynt som visar första gången amerikaner och ryssar samställs i rymden. Men det var ju ett gott tecken, för det är enda sättet om vi ska komma vidare i rymden, tror jag, länder samsas. Det gör de ju nu. På det ISS, ja, just, absolut. Absolut. Ja. Det är väldigt viktigt. Väldigt troligt, ja, visst, absolut. Ja.
Är det någonting annat som vi har glömt? Eller? Jag tror att vi har fått med det mesta, va? Nej, men man kan väl dra någon anekdot om... Ja, apropå, har du sådana? Apropå storlekar, apropå att rymdfaren är ganska korta, så var en som var väldigt kort. Det var ju Pete Conrad, en spjuver, en riktig spjuver. Han var tredje mannen på månen. Och nu handlar det inte här om att han är kort, utan han handlar om att han är spjuver. Och de hade en sån här psykologtest. Alla, det var stentufft i början. De hade ju såna tester så det var inte klokt allting. Och då i alla fall så psykologen visade upp sådana här Rorschach-test. Man ska titta på papper med olika figurer på och säga vad föreställer det här. Och så att de bland de där figurerna hade lagt in ett helt vitt papper. Och när de kom till det vita pappret och frågade Pete Conrad, vad är det här? Då sa Pete Conrad, tyvärr, jag kan inte svara på den frågan. Och då blev psykologen väldigt fundersam. Varför kan du inte svara på det? Nej, det är upp och ner, sa han. Det tycker jag är klassiskt. Och då blev de sura på honom. Riktigt sura. Alltså. Han följer med allmänheten liksom. Ja, absolut. Han slog även vad med... Det finns en italiensk berömd journalist som heter Orlana Fallaci. Som hävdade att Neil Armstrong hade inte hittat på de här berömda orden när han gick av sig tanklig ner på månen, utan det hade NASA eller någon PR-man gjort. Och för att bevisa det att astronauterna själva fick välja, så sa Pete Conrad inför sin landning därpå att vi slår vad om att jag kan säga vad jag vill som inte är PR, som PR-byrå har skrivit. Och de slår vad om $50 och symboliskt. Och sen alla andra som sa att det här var möjligen ett stort steg för Neil. Ett litet steg för Neil, men det var ett väldigt stort steg för mig, så han var så kort. Och det hade ju ingen PR-byrå någonsin. Det tyckte jag NASA inte var något vidare bra det där. Men det var ganska roligt. Det visade han i alla fall att han kunde säga precis vad han ville. Jag tror att vi avslutar nu, Börje. Okej, upp till dig, ja. Vi har hunnit med ganska mycket. Ja, vi kan också prata runt det. Ja, det kan man prata mycket som helst, ja, precis. Jag hoppas att vi kommer att kunna visa några av dina samlarföremål här på museet. Ja, det vore trevligt. Det vore trevligt. Är det de också? Ja, absolut. högsta säkerhetsklass. Ja, ja. Så då avslutar vi med detta. Okej. Okay. Ja. Tack så mycket. Tack ska du ha. Tack.